Välkomna allesammans till dagens presentation som kommer handla om LinkedIn. Jag heter Sandra och jobbar på Krunova och jobbar egentligen med HR. Men har hoppat in på Krunova TV och kör lite LinkedIn. För att dels har jag jobbat jättemycket med LinkedIn som arbetsverktyg där jag jobbar med rekrytering och även använt det för att hitta jobb privat också. Så att dels så har jag också hittat personer via LinkedIn för att anställa. Men sen så har jag också använt LinkedIn för att nätverka och sådär. Och den här presentationen tänker jag att dels kommer jag visa lite vad man kan använda LinkedIn till för att bredda sitt nätverk, kommunicera med andra inom samma bransch eller även bara se vad som händer inom olika branscher. Och sen så kommer jag också visa lite hur man hittar jobb, hur man söker jobb via LinkedIn och även prata lite allmänt om hur man kan bygga sin profil så att den blir så attraktiv för rekryterare och arbetsgivare som möjligt. Så att LinkedIn är då som en plattform där man kan bygga sitt CV. Så det kommer jag gå in lite mera på idag. Så jättevarmt välkomna till dagens seminarium som handlar om LinkedIn då. Men första frågan är ju då, vad är LinkedIn? En del har ju kanske en profil redan på LinkedIn men kanske inte jobbat jättemycket med själva profilen eller nätverkat online på samma sätt. Och en del kanske inte har hört ordet LinkedIn eller vet vad det är. Så första frågan då, vad är LinkedIn? LinkedIn är då en plattform som används över hela världen. Så att det är lite som Facebook kan man säga, men lite mer fokus på det professionella livet. Så att det är mycket fokus på just arbetsliv och hur man jobbar då med att nätverka mellan olika företag och sådär. Och idag så används LinkedIn av 610 miljoner tror jag det är under 2021. Men ungefär 500 miljoner använder LinkedIn över hela världen i princip. Och det är väl senaste åren skulle jag säga som LinkedIn verkligen har exploderat. Så att det finns många fördelar att ha en profil via LinkedIn för att kunna nå ut till nya potentiella arbetsgivare och även kunna connecta med andra personer inom samma bransch och lära känna andra inom liksom olika företag och sådär. Är just skillnaden mellan LinkedIn och även andra sociala plattformar är att LinkedIn är ju lite mer för den professionella profilen. Så att man kan säga att det är som ett online CV som man har ute på den här plattformen. Medan som till exempel Instagram och Facebook är lite mer att man delar med sig av uppdateringar från sitt privata liv. Så att man kanske delar, precis som den här bilden, en härlig liksom bild där man har varit ute i solen en dag eller så där. Medan LinkedIn då är det lite mer av uppdateringar kring hur det går för företagen man jobbar på, men också visa lite att man kanske vill nå ut till andra personer som man har i sitt nätverk, att man söker jobb och är ute efter nya möjligheter så kan man nå ut till dem via då LinkedIn. Det som jag tänkte att vi kommer fokusera på under den här presentationen som vi har idag är att dels hur man kan bygga sin profil för att kunna bli sökbar som det kallas och även hur man då kan bli anställd och hur man kan hitta då jobb via LinkedIn och nätverka på det sättet. Den första delen är hur man då ska bygga sin professionella profil för att kunna då bli upptäckt av rekryterare eller en framtida chef eller sådär, så behöver man tänka på några olika saker som jag tänkte gå igenom om en liten stund. Men när det kommer till liksom LinkedIn så använder sig
9 av 10 rekryterare av LinkedIn när de söker personal. Så att dels är det ju att man annonserar via LinkedIn, så man lägger ut då jobbannonser. Precis som platsbanker på Arbetsförmedlingens hemsida, så kan man också lägga ut annonser via LinkedIn och bli sökbar på det sättet. Att, och liksom marknadsföra att man söker personal. Så att därför kan det ju vara en bra idé att man också har en profil, så att man, om det är så att en rekryterare eller en framtida chef lägger ut en annons på LinkedIn, så kan man också bli sökbar på det sättet. Det finns ju också möjlighet att bygga sitt CV online via LinkedIn, och det kan man göra på olika sätt. Den här första presentationen, eller det första CV kan man säga, eller LinkedIn-profilen som är till vänster, den är ju ganska kort och den presenterar endast vad man har haft för tidigare roll och sen även under vilken tidsperiod och även lite med utbildning och var Evin då jobbar i dagsläget. Och den här profilen, det är så som den detta profiler ser ut på LinkedIn. Så de flesta bara listar sina tidigare arbetsgivare, sina utbildningar och kanske lägger till något kort om sig själv eller sin nuvarande arbetsgivare. Och de flesta ser ut så här. Och det är helt okej om man vill ha en sån här profil, att väldigt kortfattad och bara lista sina tidigare arbetsgivare och sin tidigare erfarenhet då. Men om man skulle vilja sticka ut lite mer, så skulle jag rekommendera att man fokuserar lite mer och bygger upp en lite större profil som innehåller då mera information. För det finns flera fördelar med det. Dels så blir man sökbar genom så kallade keywords och nyckelord, som man kan säga på svenska. Så här har vi då två exempel på Evins profil. Så att dels har vi hennes kortfattade profil där med bara listade, och här så har hon utvecklat lite mera vad hon har haft för ansvarsområden, vad för arbetsuppgifter hon har haft och även lite mera om företaget och projekten som hon har jobbat med. Alla de här gula orden som är markerade, det är så kallade sökord som då rekryterare använder för att hitta kandidater. Så att när en rekryterare lägger ut en annons så har man vissa en kravprofil, så vissa kriterier och vissa kvalifikationer som man söker efter när man tittar på kandidater. Och om det är så att man söker kanske en utvecklare, en programmerare då, så kanske man söker vissa programspråk som den här personen behöver kunna. Och detsamma om det är så att man söker en administratör, så söker man kanske efter en person som har koll på Excel, någon som har jobbat väldigt mycket med Word och en del som ja, men är väldigt noggrann som person. Och då kan man använda de här sökorden. Och i den här profilen så har ju Evin fyllt i att hon kan Microsoft Office, hon kan Excel, hon har jobbat också med ledarskap och management. Och om en då rekryterare skulle söka på de här sökorden, då skulle det vara ganska troligt att Evin kommer upp, eftersom att hon har listat det som skills eller kompetenser. Så att det finns en fördel att lägga till, till exempel och skriva en sammanfattning om sig själv och beskriva lite vad man gör idag och vad det är för typ av jobb som man söker och lite så här vilken pension man har, vilken typ av vilka delar som man brinner för i sitt yrkesliv. Och sen så kan man också lägga till då lite mer om vad man har gjort, och sen så finns det också möjlighet att lägga till språk. Så här har Evin visat alla som går in på hennes profil att hon kan faktiskt engelska, arabiska, svenska och kurdiska. Och om det är så att ett företag söker en person som pratar arabiska, så vet alla som går in på Evin att ja, men hon kan ju arabiska också. Det är en stor fördel för den här tjänsten till exempel.
Och just när det kommer till att man lägger in flera så kallade nyckelord så blir man då lättare sökbar och lättare att liksom, bli ja, men hittad via LinkedIn. Men för att kunna bygga sin profil så har jag listat som 5 olika delar som kan vara bra att tänka på när man bygger upp sin profil. Och det är kanske en del av er som har gjort en bas, alltså gjort en, ja, men en, liksom, en profil till en början med och bara listat olika saker. Och då kan man använda de här 5 olika delarna för att komplettera sin profil och jobba lite mer med sitt digitala CV via LinkedIn. Det första som man ska göra, som jag tycker, är att lägga till ett foto. För att det här spelar stor roll för att dels är det ju många arbetsgivare och även personer som skulle vara intresserade av att connecta med dig som vill få ett ansikte på dig. Så därför så kan det vara bra att ta en bild och gärna en ganska neutral bakgrund och sen så får man också gärna le på bilden också. Det är en stor fördel att man ser glad ut. Och det här behövs ju ingen liksom professionell fotograf, utan man kan be sin, ja, men sin sambo eller sin kompis eller någon i familjen och bara ta en professionell bild på sig själv som man kan ladda upp då som en första bild på LinkedIn. Så ser alla vem du är när du har en bild också. Det är tips nummer 1 i alla fall. Nummer 2 handlar om att lägga till en headline eller en rubrik som det kallas. De flesta har bara sin nuvarande roll och sin nuvarande arbetsgivare som rubrik. Och det kan man göra. Men om det är så att man vill sticka ut lite så kan man välja att lägga till kanske något med att ja, men jag söker nya möjligheter inom kanske som nya möjligheter inom ekonomi, eller jag söker nya jobb som lokalvårdare. Så då kan man lägga till det direkt här i rubriken, så kan potentiella nya arbetsgivare se det direkt att det här är en person som söker jobb som administratör. Så står det direkt i rubriken. För att när rekryterare söker efter profiler, då ser man fotot, man ser namnet och man ser rubriken. Och sen nuvarande arbetsgivare, om det är så att man skulle ha en nuvarande arbetsgivare. Så därför så finns det en fördel att sticka ut med rubriken. Att göra något annorlunda eller kanske visa sin personlighet eller skriva vad man brinner för eller sådär. Nummer 3 handlar om att skriva en kort sammanfattning om sig själv och berätta sin professionella historia. Och det här behöver inte vara att man beskriver alla arbetsgivare som man har jobbat på och hela sin yrkeskarriär, utan det kan handla om att bara skriva lite kort om vad man söker för typ av jobb och berätta sina mål. Men det viktigaste är att man är ganska kortfattad och tydlig, så att man visar lite kort vad man har gjort, men framförallt fokus på vad man är på väg. Vad är det för typ av jobb och företag som man letar efter? Sen så kommer vi då till erfarenheter och det handlar om att visa vad man har uppnått. Så att under de här rubrikerna som handlar om då vilken roll och vilket företag som man har jobbat på, så kan man då lägga till en beskrivning. Och enligt LinkedIn så är ja, men den del som man ska hålla sig till är eller regeln, även om man såklart kan anpassa vad man själv skulle föredra. Men det som LinkedIn brukar rekommendera handlar om att man ska skriva en mening om företaget och bara beskriva kort vad är för typ av bolag. För att de flesta större företag, då känner ju de flesta igen dem. Men sen så kan det vara en del mindre företag som man har jobbat på där det kan vara bara bra att beskriva lite kort vad är det för typ av bransch som företaget verkar i.
Sen så brukar LinkedIn rekommendera att man skriver två meningar om sin nuvarande roll på företaget och bara beskriva då lite kort att det här var mina arbetsgivare eller mina arbetsuppgifter hos den här arbetsgivaren. Och sen så tre meningar om vad man har uppnått på företaget. Och det här är ju det allra svåraste att komma på. För att det är inte så naturligt. Man vet ju vilka arbetsuppgifter man har haft. Men det är lite svårare att tänka vad man har uppnått på företaget till exempel. Så det kan vara lite klurigt. Och det här är ju inget måste, utan det här är ju något om man vill verkligen sticka ut med sin profil och jobba väldigt mycket med sitt digitala CV, så kan det vara en bra idé att fundera lite extra på de här tre meningarna. Och något som kan vara som exempel på vad man kan ha uppnått kan handla om att dels så kanske man har varit en person som har visat runt nyanställda. Så när det har kommit nya kollegor till kontoret så har man alltid visat runt. Här är kaffemaskinen, här är toaletterna, här kan du gå för att hitta kontorsmaterial. Det är en jättebra sak att skriva upp. Att man har väl lite som en mentor för nyanställda till exempel. Eller om det är så att man har jobbat som säljare så kan man skriva lite olika försäljningsmål som man har uppnått under den tid som man har varit på företaget. Eller om det är så att man har gjort någon utbildning för kollegor så kan man skriva det. För det är bara ett bra sätt att visa vad man har gjort i sin roll, men också kanske lite utanför i sin roll också. Det sista som var en av de här fem punkterna handlar om att lista då så kallade skills eller kompetenser. Och det här är ett jättebra sätt att få in då flera nyckelord i sin själva profil på LinkedIn. Så att om det är så att man kan programmera på i Java eller om det är så att man har jobbat med Python som ett programmeringsspråk så kan man lista det. Eller om det är så att man kan flera olika språk, om man talar mandarin eller arabiska eller tigrinja, så kan man skriva det som kompetenser. Och det här är ju framförallt fokus på då olika programmeringsspråk eller att man har kanske jobbat med Excel väldigt mycket, så att man listar olika delar som man har koll på. Så att det handlar inte lika mycket om lite mer som personliga egenskaper, utan kompetenser handlar om lite som att om man har haft mycket presentationer till exempel, som man är bra på att tala inför människor, ja, men då kan man lista det som en bra kompetens, som public speaking till exempel. Eller om det är så att man kan något speciellt språk så kan man lägga in det där också. Två andra tips som jag gärna vill tipsa också om är att lägga till såklart sin utbildning så att man visar också för nya potentiella arbetsgivare att man har en utbildning antingen här i Sverige, eller så kan man ju också lägga till sitt universitet ifrån sitt hemland till exempel. Och sen så är det också ett stort plus för arbetsgivare att man har jobbat som volontär. Så att då har man kanske jobbat som idrottstränare för ett fotbollslag, eller om det är så att man har hjälpt till att bygga upp ett hus i sitt hemland, eller om det är så att man har hjälpt till på något annat sätt, att man hjälper till i Röda Korset eller något sånt där som är ideellt engagemang. För att det är också en typ av erfarenhet som många arbetsgivare värderar väldigt högt. Så det är faktiskt en stor fördel att skriva in eventuella volontärerfarenheter också. Och då finns det ett fält via när man bygger sin profil där det står volontär erfarenhet, så kan man lägga in och beskriva lite vad man har jobbat med. Så om det har varit så att man har varit simtränare eller om det är så att man har varit hjälptränare inom fotbollslag,
skriv upp det på LinkedIn, för då blir det också sökbart och då kan också andra se att det här är en person som också engagerar sig utöver sitt jobb, så gör lite andra ideella saker också. Sen så handlar det om också att gå tillbaka, precis som er coach och ni säkert pratar om ganska mycket under era möten, att gå tillbaka i CV:t och kanske ändra om och formulera om. Och det är precis samma här på LinkedIn, att det är ju som ett live CV som man uppdaterar då och då. Så att gå tillbaka och fundera och kanske ändra något och uppdatera under tiden också. Och nästa del som jag tänkte prata om är hur då man kan bli anställd och hur då man kan hitta jobb och kontakta personer för att kunna hitta sitt drömjobb helt enkelt. Och ett bra sätt att göra det är att få en rekommendation via LinkedIn. Och många av er har ju säkert haft ett tidigare jobb eller kanske haft en praktikplats eller på något sätt varit på ett företag. Och då brukar man få ett så kallat tjänstgöringsintyg eller någon typ av arbetsgivarintyg där det står att den här personen har jobbat i den här rollen under 5 veckor hos oss och vi var supernöjda med den här personen och arbetsinsats och sådär. Men då är det ju ofta att man får ett mejl eller ett dokument och sen sparas det ner på mejlen och sen glömmer man bort den och sen så blir den inte sökbar på det sättet. Men nästa gång ni har en praktikplats, om det är så att ni kommer skaffa en LinkedIn-profil eller om ni redan har en idag, så skulle jag rekommendera att fråga er närmsta chef om det är okej att personen skriver den på LinkedIn som en rekommendation. För då kan personen skriva lite kort att vi träffades i samband med det här och personen har jobbat med det här och det här och vi är supernöjda. För då kan alla se att den här personen har ju gjort ett jättebra jobb på det här företaget. Så det kan vara en fördel att be om att få en rekommendation efter en praktikplats eller efter en kortare anställning till exempel. Det som jag tänkte prata om nu handlar om att hur man ska bygga sitt nätverk och även lite hur det funkar med olika kontakter i LinkedIn. Den här bilden är lite svår att förstå direkt när man ser vad det betyder. Men jag ska försöka förklara hur det funkar med LinkedIn. Den här blåa lilla delen som ni kan se i början, det handlar om första grads kontakter eller förstahandskontakter. Och om det är så att en person har 500 kontakter i sitt nätverk på LinkedIn, då har man också andrahandskontakter som blir ungefär 1 miljon 100 000. Och det beror på att om det är så att mina kontakter har också ungefär 500 kontakter, då blir det här nätverket som man egentligen kan nå ut till. För att när man då lägger ut ett inlägg så kan också mina andrahandskontakter se inlägget. Så det är lite annorlunda om man tänker ifrån Facebook till exempel, för då är det ofta att man bara delar i sitt närmsta nätverk, så de man har som vänner då via Facebook. Men här på LinkedIn fungerar det lite annorlunda, så att de delarna som man delar, de kan nå ut till ett mycket, mycket större antal kontakter. Så att även om jag inte har dem här i mitt närmsta kontaktnät, så kan jag nå ut till dem om det är så att personer här delar mitt inlägg eller om det är någon här som gillar eller på något sätt kommenterar det som jag har skrivit. Då kan någon person här se eller till och med här se också det som jag har skrivit. Så därför så finns det en fördel att ha ganska stort nätverk. Och det kan ju vara svårt i början att
bygga upp sitt nätverk. För man tänker ofta i början att nej, men jag känner väl inte så många. Jag har inte varit på så många arbetsplatser och sådär. Men sen när man börjar tänka så, man känner nog några stycken till. För att då kanske man kan lägga till en person som man hade som arbetskollega tidigare. Eller en tidigare chef. Eller en granne. Eller en kompis som man har. Eller så. Så att man kan också lägga till flera, för att som i Facebook, då är det ju mer att man har sina närmsta vänner, så att man skickar ju normalt bara till personer som man verkligen känner med kontaktförfrågan, medan här på LinkedIn, det är ju en nätverksplattform, så därför är det helt okej också att skicka kontaktförfrågan till även personer som man inte känner för att utöka sitt nätverk. Så att om det är någon person som man tycker gör intressanta inlägg, så kan man lägga till den personen och bara lägga in ett personligt meddelande till exempel. Och det tänkte jag gå igenom snart. Det som man också kan tänka på är att gå in och söka på företag som man är intresserad av att jobba på. För att här via deras LinkedIn-profil så hittar man ganska mycket information. Så dels så står det lite mer om företaget. Man kan se lite om företagskulturen. De kanske lägger ut lite bilder eller kanske några filmer på kontoret. Och man kan också få en uppfattning vilka typer av personer som jobbar på företaget. Vilka roller de har. Och även få lite info hur företaget går och när de kommer rekrytera och sådär. Därför så kan det vara en fördel att följa då företag som man skulle vara intresserad av och kanske likea eller kommentera inlägg som företaget gör. För då ser företaget att man är kanske intresserad av det här. Sen så finns det också en jättebra sak att känna till, och det är att när man söker på ett företag så kommer det också upp vilka personer som jobbar där nu. Och det här är ju verkligen din väg in på företaget. För att connecta med de här, alltså att skicka en kontaktförfrågan och bara säga att men jag är superintresserad av att jobba hos er. Hur trivs du? Vad skulle du säga är bästa att jobba på det här företaget? Och på det sättet så kan man få en kontakt med någon som jobbar där. Man kan få lite förhandsinformation som kanske inte alla känner till. Och sen så vid en eventuell intervju, då ska man ju säga såklart, men jag har pratat lite med Tom George här. Och han pratar så gott om er som företaget, och därför så kände jag att jag måste söka den här tjänsten som kommer upp, och därför vill jag gärna komma på intervju. Så därför så finns det liksom en fördel att lyfta fram att jag har faktiskt pratat med några av era medarbetare, och de lyfter fram väldigt mycket positiva saker med er som arbetsgivare, så får man lite pluspoäng på det sättet. Sen kan man också söka på ett universitet och på det sättet hitta personer som man har pluggat tillsammans med. För det kan ju vara några år sedan man pluggar tillsammans, och då kan man också se var personerna jobbar nu och vilka typer av branscher och även vilka städer som tidigare kursare har jobbat på nu. Och då kan man också kanske hitta några personer som man känner också från studietiden. Så det kan vara ett tips att kolla på olika universitet. Jag nämnde ju lite just det här med att lägga till personer som man kanske inte känner och personer man känner. Och det som jag tycker man ska börja med är att lägga till då vänner, familj, klasskamrater heter mentorer, lärare, kontaktpersoner för att kunna bredda sitt nätverk och få flera kontakter. Men det kan också vara ett tips att bara lägga till en personlig hälsning så att alla vet vem du är. Så det kan vara en fördel även om man känner varandra.
Som till exempel lärare har ju haft många elever och studenter under tiden. Så då kan man bara lägga till ett kort meddelande varför man då söker kontakt. Så vet de att ja, men just det, jag har ju haft den här personen som elev tidigare. Därför personen lägger till mig. Och så är det ju det här med att lägga till personer som man inte känner. Och göra det så skulle jag rekommendera att alltid lägga till ett kort meddelande. Att man kanske lägger till dem för att söka kontakt med liksom, ett företag eller att man då lägger till personen för att man såg något intressant inlägg som de gjorde och därför vill följa och se vad de gör för inlägg framöver. Och då skulle jag rekommendera i det här meddelandet att berätta kort vem du är, hur du hittade deras profil och sen kanske lite så här hur de skulle kunna hjälpa dig. Och om det är så att man söker ett jobb så kan det ju vara bra att man kanske öppnar upp lite mera som att ja, men jag skulle vilja höra lite mera om hur det är att jobba på det företaget du gör, för jag är intresserad av att börja jobba där själv. Så att man inte bara direkt säger, har ni något jobb? Utan mera bara, hur ser det ut liksom, rekryteringsplaner framöver? Jag skulle vara jätteintresserad av att höra mera om hur du jobbar i din nuvarande roll. Och så där. Och lägga till flera personer, även om man kanske inte har träffat dem fysiskt tidigare och känner dem, så kan det vara en bra idé att göra. Sen är det också ett jättebra sätt att då få notifikationer om tillgängliga jobb. Och det gör man genom att då lägga in här, så finns det möjlighet att lägga till då roll. Och sen så går det också att lägga till vilken stad som man söker jobbet. På det sättet så kan man hitta då jobb som har lagts ut inom i Växjö om man söker jobb där, eller om man bor i Karlshamn eller om man bor i Sundsvall, så kan man hitta då jobb som har lagts ut i sin kommun eller sin stad där man bor. Och sen så kan man också sortera väldigt mycket på liksom vilken roll, hur mycket erfarenhet och även lite som mer specifikt vilken bransch som man vill jobba i och sådär. Så det går att liksom hitta jobb. Och det går också, om man skulle vara intresserad av det här team lead-jobbet, så kan man klicka in då på det här, läsa mera om jobbet och sen också söka. Så det finns ofta en länk där man kan då skicka in sin LinkedIn-profil eller lägga till sitt CV om man vill komplettera med ett personligt brev och ett CV om det är så att man inte har jobbat så mycket med sin LinkedIn-profil och att den, man vill komplettera med ett CV, så kan man lägga till det också. Men det går bra att söka jobb här också via LinkedIn. Det som man också kan göra, nu ser det lite annorlunda ut för de har gjort om det, men under liksom corona så var det ju också många som tyvärr förlorade sitt jobb, så därför har LinkedIn då gjort det lite mer tydligt att man söker jobb. Så att då kan man fylla i lite uppgifter att jag söker jobb inom försäljning och jag söker ett jobb som är på heltid. Jag söker ett jobb som är på deltid till exempel med start omgående och sådär. Så att då finns det möjlighet att fylla i det så att man blir sökbar. Men det ser lite annorlunda ut just nu. Men om det är så att ni vill ha hjälp med det här så kan vi bara kontakta antingen mig eller en närmsta coach. Så visar jag er hur ni gör. Så det finns genom att ni går in på ert profil och sen så finns det ett val att man lägger till om man är intresserad av nya karriärmöjligheter till exempel. Och sen så skulle jag som ett sista tips att gå in och följa företag som man är intresserad av. Det finns så kallade influencers på LinkedIn också som man kan lägga till och då inte som närmsta kontakt, utan då kan man också följa dem istället. Så att om det är så att man är intresserad av att följa
vissa influencers så kan man göra det. Och sen så också om man vill intressera sig av en speciell bransch eller någon industri så finns det också möjlighet att gå in i olika grupper och även så finns det en del uppdateringar kring branscher och sådär. Så det kan man kolla lite på. Och det som jag vill liksom sammanfatta den här presentationen med är att dels är det fyra saker som jag vill lyfta fram. Dels är det att färdigställa din profil på LinkedIn. Så börja att med de här fem stegen att lägga till foto, rubrik, sammanfattning, lite erfarenheter, lite om utbildning och sådär. Och sen så bygg på den. Den behöver inte vara perfekt från början utan börja lite då och då och fylla i de här delarna. Det går ganska snabbt och fylla i the basics, alltså bara nuvarande jobb och sen även vilka tidiga arbetsuppgifter du har haft. Det går ganska snabbt. Nästa är ju att bygga sitt nätverk och ta kontakt med dels personer som man har varit i kontakt med tidigare på något sätt och kunna utnyttja vänner och bekanta. För att då kunna meddela dem att jag söker jobb. Känner du någon arbetsgivare som har en roll ute som lokalvårdare eller lagerarbetare eller truckförare eller sådär så kan man på det sättet bygga sitt nätverk och även lägga till då personer som man kanske inte känner från början men kan lära känna genom det här digitala nätverket. Och sen så skulle jag rekommendera att följa företag, personer och gå med i olika grupper för att kunna då hänga med i nyhetsflödet som är på LinkedIn. För det är många som delar väldigt mycket om så här, vad som händer i branschen, vad som händer på det nuvarande företaget som man jobbar på. Och LinkedIn är ju lite av en skrytplattform också. Det kommer ni märka för er som börjar med LinkedIn och skapar en profil. Det är många som skryter väldigt mycket och det är liksom helt okej att göra det. Så att om det är så att man vill skryta om hur bra man är och att man söker jobb, så gör det. Det är helt okej. Och en sista del är att ge till ditt nätverk. Och det är ju just att dela, posta och även liksom kontakta både företag men också olika personer som har en profil på LinkedIn för att hålla sig synlig. Och det kan ju vara så enkelt genom att bara kommentera något inlägg som man tyckte var bra, någon artikel som man någon har delat och bara skriva men det var superintressant, jag tänker så här och så här. Eller bara likea och lägga en gilla-markering är helt okej också. Bara för att liksom hålla sig uppdaterat i flödet. Men det var det som jag tänkte gå igenom idag. Jag hoppas att ni har fått några tips även för er som har haft LinkedIn under många år kanske, men vill ha lite bättre tips hur man ska tänka framåt, hur man kan utöka sitt nätverk och bygga sin profil så att det blir ännu bättre. Och sen för er som inte har stött på LinkedIn tidigare och inte har en profil så hoppas jag att ni blev intresserade att skapa en LinkedIn-profil för att kunna då börja jobba med LinkedIn på det här sättet och bygga ert digitala CV och nätverka digitalt. Så att det var allt för mig och jag hoppas att ni får en fantastisk dag och hör av er om det skulle vara något. Ha det så bra. Tack för mig.